Haldið þetta sem hjartliga lukku fyrir mér stræðnum. Takk fyrir. Ja, þetta var vorur sem Enterprise að fóa. Þú búa frá að þú Jeffs nú. Ertu sikker på að þú Jeffs nú? 100%. Ikki endin. Fantastisk rendi, dælir rendi. En fantastisk lý, fantastisk andi, en fantastisk höll, fantastisk höyvuk, akkra fyrr. Så att det är det mest perfekta du kunde uppleva att ta under skulden, tacka för det. Ja, må man säga. Att vinna FM är det bästa man kan hända vid, så det var dejligt. Och följ då ett steg att idag är det lukas som Jögn och Vetsen till i som tar in i stand här. Här var det uppe på det. Vi tar svinkan också när fyrir helt, men sajten i helt har vi varit otroliga rasher. Vi tar vunnit nu 8 distro och 1 och det är väldigt dagsformen som görs där, ja. God skulden färger det här. Och inte chans. Nu ska vi bara vinna först och det har vi görs nu och så kommer resten av oss och show. Så det blev en allvarlig gåva Porsche för tant dig. Mycket stolt där uppe nu. Tusen tack för din gåva karriär och ända för hjärtligt lycka. Tack för det.